Det är like Elie Fager här. Den här julen på Steam Hotel, it's you and me, baby. Jag ska göra min första julshow här i Västerås på Steam Hotel. Det blir musik från Aretha, Prince, Tina Turner, Gloria Gaynor, Chaka Khan och jag. Boka din biljetter. Spa och hotellpaket nu direkt. Den här julen, this is me, här i Västerås på Steam Hotel. Jag lovar dig a good time. See ya!